Jag ska avläsa hur grafen stoppsträckan när hastigheten är 50 km i timmen. Och då trycker jag Shift och så väljer jag G-solv. Och eftersom hastigheten nu är på min x-axel så ska jag beräkna y-värden. Så då trycker jag på F6 här. Och så väljer jag y-kalk. Och så skriver jag in x-värdet 50. Och då får jag den här stoppsträckan till 30,75. Så det jag gör här då, det är att jag skriver svar. Stoppsträckan. Är cirka. Och så sen så får man fundera här hur många värdesiffror jag har. Jag har en värdesiffra här, två värdesiffror här i formen. Så det är kanske lämpligt att svara med en värdesiffra. Så då ska jag skriva det här till 30 meter. Ett annat sätt är då 31 meter då. Sådär, om man väljer hela meter. Men det som talar för att man svarar 30 meter, det är just att jag har en värdesiffra där.